Right, Madde Wall. Stort grattis till segern. En oerhört tät match tyckte jag. Vad tyckte du? Ja, hon var tuff, det visste jag. Men det kändes ändå som att jag hade psyket från början. Och det kanske inte syns så mycket, men det känns. Du låg på bra i början där, hade övertaget. Sen kom hon mer i slutet av ronden. Kände du någon viss desperation i hennes boxning? Ja, hon var nog lite frustrerad där. Och eftersom jag visste att det var därför hon rusade så blev inte jag stressad av det. Utan jag kunde pricka henne. Annars kan det vara rätt jobbigt om de bara kommer och kommer liksom. Men jag kunde hantera det. Hur kändes det att gå en gala så här mitt inne i centrala Stockholm framför flera hundra fans? Det är jättehärligt att gå på hemmaplan. Och jag gillar att gå i krogmiljö och det är en helt annan stämning. Det gör lite extra. Vad är planerna för framtiden nu innan närmsta tiden? Jag har VM om 4 veckor i Malaysia så att jag går bara direkt på matchträningen igen. Det blev en bra uppvärmning då inför VM kan jag tänka mig. Mycket bra. Jättestort grattis Madeleine och lycka till i framtiden. Det var jätteroligt att se dig här. Tack snälla.